Ja, jag kanske ska dra ner bakom mig. Ja, det vet jag inte. Jag tycker det syns rätt bra. Nu är det för okay. Sent. Nu har jag satt igång. Ja, men då så. Väl förberett och fint som vanligt. Ja. Men det är väl inte så... Ja, vi behöver väl inte repa ändå. Så det gör väl inte så mycket liksom. Nej. Ja, Conny. Det är en ny vecka. Det är det. Det är en ny vecka. Och det verkar ju bli en... en vecka. Jag vet inte. Jo, men det verkar bli en vecka. Ja, det verkar bli en vecka. Det går inte komma bra. Nej, det gör det inte. Så är det faktiskt. Nej. Ja. Ja. Ja, det är ju faktiskt anmärkningsvärt att det går att få in mer, alltså. Det är inte utan att, men ja, dygnet har ju 24 timmar, så. Ja. Tas ut. Mm. Ja. Tror du det finns en plan? Ja. Fråga om jag litar på den. Litar du på planen? Nej, Carl, det gör jag inte. Jag vet inte. Jaså, inte? För du vet inte vad den innehåller. Och så är det. Fan! Så är ja, det. Ja. Men kanske det är så att man inte kan få reda på vad den här planen innehåller. För då riskerar man hela planen. Så förstår jag det. Jag ser det som helt givet att jag inte har tillgång till den här planen. Det hade varit oerhört konstigt om jag i detta stadie hade haft tillgång till den plan jag faktiskt tror finns. Ja. Mm. Men nej, konstigt, jag kan inte lita på någonting jag inte känner innehållet på. Nej. Men jag litar på vad jag ser och jag litar på mina egna tankar. Ja. Inte alltid, men... Men jag, man kan nästan säga att ja, följer man lite amerikanska medier, vad som händer i den amerikanska inrikespolitiken relativt vad som händer geopolitiskt, vad som händer med NATO, vad som händer med EU, vad som händer med Israel, då får man nästan en liten känsla av att det här måste nog kanske vara planerat ändå, alltså, och koordinerat. Ja. Ja, och lägger man sen till då liksom utvecklingen i ja, Sydamerika, mellan med Afrika, Asien. Ja. Ja. Det verkar koordinerat och det verkar som någonting motverkas. Ja, det verkar ju så. Så det går ju inte så bra för den djupa staten. Och är det koordinerat så är det planlagt. Annars kan det inte koordineras. Ja, det kan ju vara så också faktiskt, hörru. Eller rättare sagt, det kan inte vara på något annat sätt. Nej, faktiskt. Det är ju det, liksom. Det. Tänk att de gör så mycket utan planeringen. Jag tänker att många tror det. Eller inte så jävla många, men några stycken tror i alla fall det. Ja, det får de göra. Folk får ju tro. Ja, det är ju faktiskt en av grejerna med det här också. Att folk får faktiskt tro på vad fan de vill, alltså. Jajamän. Mm. Men du, vet du vad? Mm, det är måndag. Det är måndag, det är den 25 i nionde 2023. Så är det. Nya veckor börjar alltid med ett måndagsmys. Ja. Ja, det är ju konstigt det där, alltså. Men det verkar på måndagsmys. Ja, det kan man ju säga också kanske i och för sig, men det är lite märkligt det där med sprattlet, tycker jag. Hur det liksom, man undrar ju liksom. Jaha, det gör man. Det gör man ju faktiskt. Man undrar fan alltså en del saker över en del människor, men samtidigt så, fan många gånger när jag gjorde det så kom jag också ganska snabbt till slutsatsen att jag kan ändå inte veta det. Det är bara människorna i fråga som kan veta. Det är ju det, alltså. Ja. Och det enda egentligen är när jag börjar bedöma andra och här och så där. Och när jag förstår det. Det är då det är tid att bara observera sig själv. Ja, så. Ja. Men du sa inte han någonting, Donald Trump, där om
han skulle införa någonting i militära doktriner liksom. Det var ju något om några överraskningsmoment. Ah, men överraskningsmoment, är inte det liksom någonting som förutsätter överraskning? Kan man säga. Det förutsätter att folk inte vet i förväg att det är hemligt. Jaha. Annars blir det ingen överraskning. Det är ju det där med att köpa julklappar till sådana här. Ja, jag vet ju det. Jag vet ju det. Det gör du ju faktiskt. Jag har ju så att säga myntat uttrycket så att säga, så jag känner igen det i alla fall. Jag har kört med det i många år så där. Det verkar hålla streck. Ja, det gör det. Så där alltså. Ja. Ja, jag tycker det är fantastiskt. Ja. Men det går faktiskt att köpa ju kanske inte julklappar så här, men går att köpa överraskningar till sig själv. Ja, det kan man köpa. Ja, för jag gjorde det. Jag kom på det igår. Jaha. Jag satt här igår kväll så fan, jag är sugen på någonting. Och så kom jag på att jag hade köpt glass för några dagar sedan. Det hade jag glömt av. Så det kom som en överraskning. Jag blev så glad. Ja. Det finns vissa skärm med den här senildemensen också. Det är absolut. Det. Åldern har sina fördelar. Ja. Fantastiskt är det här nu. Och det är väl inte så att man känner att oj vad jag är osäker på vad det här ska landa i. Nej, det gör jag inte. Jag är rätt så övertygad skulle jag säga. Jag är inte mindre övertygad nu än vad jag var igår. Det är ganska så tydligt skulle jag vilja påstå. Mm. Ja. Och vi ska framföra som alltid alltså. Det allra, allra, allra största av tack för att ni gör vad ni gör. Att ni är de individer ni är. Och att vi gör det här tillsammans. Det är helt fantastiskt. Alltså helt fantastiskt. Tack. Det har aldrig hänt någon gång i människans historia det här. Och som alltid. Det allra största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Ja, det finns lite att beta i alltså då. Jo, ja, då har du varit här. Ja, helgerna är inte så långa som de har varit. Nej, det står på hela tiden skulle jag vilja påstå. Ja. Det är massa saker som händer. Det går det. Helt klart. Ja, det är speciellt måste man väl säga. Jag såg att man hade, jag vet inte hur sanningshalten är det naturligtvis, men jag såg i alla fall att man, ja, det var en sån här språk, ja, förbistringsminskare. Alltså den översätter ju så läppsynk och allting, en AI-grej då. Ja, jag såg den på din... Ja. Det var ju väldigt fint. Det är ju nästan en religiös grej alltså. Det är ju lite Babelstorn över det där. Babelfisk? Ja, Babelstorn alltså. Men det finns något som heter Babelfiskar i Lyftans guide till galaxen. Jaha, ja. Men du, den tror jag läste. Eller Babelfisk. Den tror jag läste 1984 eller något sånt där kanske. Ja, men det var nog samtidigt som jag. Men jag har läst nu på 3 gånger. Jaha, det har inte jag gjort. Dessutom har böcker en tendens att fastna i skallen på mig till skillnad från filmer. Jaha. Ja. Hur som helst, hindren för horisontalplanskommunikation, de minskar ju dramatiskt där. Det kan man säga. Ja. Och jag ska ärligt säga att jag har fan bara väntat på en fungerande översättnings... Macapär. Ja, det verkar inte så dumt alltså. Nej, det verkar faktiskt jävligt bra. Det gör det. Det förefaller mig lätt och möjligt att det skulle vara tekniskt omöjligt att framställa. Mm. Det måste. Jaha, och jordskred i Sverige. Ja. Minns du den här Tuve? Ja. Det gjorde jag. Vad jävla skriver jag. Jag kommer då med det i 70-talet när jag började. Jag var inte gammal, men jag kommer inte ihåg så. Alltså. Vad sa du? Var inte det 80? Någonting. Nej, fan, måste vara 70 på. Jaha. Mm. Ja.
Jo, det måste vara. Jag stack ju fram till sjöss 81. Det måste vara 70-talet. Jag var inte gammal. Men jag kommer ihåg att jävla stå här i medierna och så. Och sen är det faktiskt, om du tittar på geologiska kartor så över Sverige, så är det inget nytt att det finns kvicklera här uppe i Norden, och speciellt på västkusten och så där. Det är gammal kunskap. Mm. Ja. Kanske det är vinstmaximeringar. Ja, i en eller annan form är det nog det i alla fall. Ja. Någonstans ligger ju den i grunden, det är helt klart. Det är helt säkert. Ja, alltså de har ju inte ens byggt saker och ting. Det har inte varit för att det måste göras vinst någonstans. Det, så är det. Ja, Statens geotekniska institut, SGI, har som expertmyndighet haft upprepade synpunkter på kommunens detaljplan för det nya industriområdet. Bland annat när det gäller hur mycket marken kan belastas. Ja, det är väl som du säger, det har man väl känt till en stund. Ja, det har de känt till en stund. Ja. Mm. Är det så att man har känt till det en stund, så kan man ju säga så här, då känner man ju också till att det inte behövs riktigt lika omfattande insatser för att åstadkomma de effekter man vill i den meningen, om man nu vill göra det uppsåtligt alltså. Så är det absolut. Mm. Och sen ska vi inte glömma det livet. Men vad är det som görs i området där? Jo, du har ett stort jävla raft där. Det är väldigt mycket kemindustri som finns här. Brofjorden ligger inte långt därifrån. Nej. En hyfsad Göteborgs hamn ligger ju alldeles nedanför. Mm. Man kan säga att det är ganska stort avbräck i floden. Det kan man säga att det blev just det. Det kan man säga att det blev just det här, ja. Mm. Och tänk så märkligt det. Ja. Mm. Det är ytterst märkligt. Ja. Men det kan ju vara slut. Ja. Vi lär bli varse helt enkelt. Ja, det lär vi bli. Det är lite grann så där lite feelingen av att det det var ju häromdagen det där alltså. Mm. Och nu ska vi ta, den slank ju mellan mysen den där rackaren liksom. Ja, det. Och nu är det måndag och då känns den uttjatad. Ja, faktiskt. Den gick ju hela helgen. Ja, visst. Ja. Vi får läsa i nästa strategiska förträngning som åker på något. Ja. Kvickleran är Jönköpingstrakten kanske. Ja, kanske det. You never know. Nej, det vet man aldrig. Ja, jag tror Södertälje är en bra grej också. Alltså. Ja, absolut. Det har ju varit. Det finns en del strategiska förträngningar. Ja, några verkar nästan, jag ska säga. Ja, men man tänker sig att man tar Stöde, man tar Södertälje. Man tar just det där i, ja, vad man nu ska kalla det. Vad heter det? Kung? Ja, det här är rasa nu alltså. Är ja, Stenungsund. Stenungsund, jag menar. Ja, men är det liksom, det är ju där Burger King, den är jag äter på faktiskt. Så jag vet precis så alltså, men jävla konstigt alltså egentligen, men det är som du säger, det har man vetat om länge. Ja, och ändå så blir det så där. Ändå blir det så, ja. Mm. Och kommunen får ju skulden i den första artikeln. Ja, det sägs ju att de inte har utfört tillräckligt. Jag vet inte, det känns lite nästan som att det är ett utslag av institutionaliserad korruption i det här, för att det blev så helt enkelt. Ja. Det kan inte vara långsiktig hållbarhet som har varit primärmålet i alla fall, det tror inte jag på. Det ser fan inte så ut med knäckta motorvägar. Det kan man ju inte säga. Frågan är väl egentligen om är det de djupa krafterna som ligger bakom detta, eller är det de motverkande krafterna? Det vet man inte. Nej. Faktiskt. Det är väl egentligen den enda frågan. Och det är väl svårt att säga. Liksom. Det är klart att kemiolyckor är aldrig bra, och de här kemiindustrierna, själva räddningstjänsten för dem utgår från Göteborg, så där blir det ju klart avbräck om de ska hålla ut i tassemarkerna för att komma fram. Det tror jag, utryckningstiderna blir ju naturligtvis annorlunda. Mm, det är en bit upp till Lysekil från Göteborg faktiskt. Ja, men det är ju det. Och, så. Ja. Och ja, nej, vi man får i alla fall någon form av inblandning, finns det från den djupa staten, det är alldeles säkert. Det finns ett statligt engagemang i det här någonstans.
Jo, att det här händer av en naturens nyck just i dessa tider. Jag har jävla svårt att tro det. Ja. Det kan vara så alltså. Det kan det vara med här. Och jävla svårt att tro det. Det måste jag känna. Ja. Och vi lär få höra med om det. Det lär vi få. Ja, ja, ja. Herregud, det är ju inte bara det att asfalten har brutits upp där. Men tänk alla ledningar och skit som ligger där. Allt från vatten till el. Och... Ja. Om det nu ligger något, där någonting måste ju ligga där. Vi får se. Vi lär få se. Ja. Den organiserade brottsligheten tar ny mark inom idrotten nu också, går ju dagens juridik ut med idag. Ja, för där har den aldrig varit förut. Där har den aldrig varit varit förut. Och jag hoppas att ni minns det här. Vi har ju kört det där klippet 10 miljoner gånger med den här engelska professorn som är expert på riggade fotbollsmatcher mer eller mindre då. Som pratar om den här jävla Stockholmsbyråkratin som har förstört allting i princip i hela Europa i 350 år. Han ska vara glad att han inte känner till resten, verkar det som. Det kanske han gör. Jag tänkte just säga, det kanske han gör faktiskt, men... Ja. Det är inte helt omöjligt. Han har ju varit på spår, så att säga. Så. Han höll sig kanske bara... Ja, precis. Och nu är det tydligt då att Stockholmsbyråkratin ska exponeras. Då är det ju inte utan att man undrar om det finns det några sådana här... Ja, vad ska man säga? Jag ska säga, för det måste naturligtvis vara... Ja, ideella eldsjälar vi pratar om. Som är ute för, ja, för allmännyttans bästa helt enkelt. Mm. Och ja, de här, det finns ju sådana i Sverige. Jag har alltid funnit sådana här riktiga ämbetsmän alltså. De som otadliga, alltså som vandel och handel. Ja, det är som ärkeänglar nästan. Känner du till någon sån? Man känner till någon sån. Mm. Ja, men som till exempel har varit generaldirektör för Tullverket eller Interpolchef eller chef för Riksidrottsförbundet eller typ såna där grejer alltså. Ja, verkligen. Jag vet inte. Jag vet inte om du gör mig en björntjänst med de här frågorna eller? Ja, det är ju det alltså. Nej, men vi har ju gott om sådana där jävla typer. Mm. Men det är alltså inte då... ens det där med Interpol skulle man ju... Man behöver ju bara slå upp Interpol och kolla cheferna alltså. Borde man inte ha några oråd? Man kan tycka det. Det är ju rena kriminalregister. Och sen det finns en och annan nazist också för säkerhets skull. Ja. Ja. Fullt med nazister och som en svensk ständig hedersordförande. Ja. Jag vet inte, känns det inte lite grann som att någon vill säga något här? Ja, det gör det. Nej, det kan vara fel i och för sig. Det känns också som att det är jävligt många som inte hör och lyssnar med. Ja, jag vet inte. De kanske måste ha bevis. Så kan det vara. Ja. Och hur som helst, det är tydligt för oss inom svensk polis, säger man här då, att kriminella aktörer väljer att flytta fram sina positioner på olika arenor där de kan se ekonomiska vinningar, säger Per Engström, sektionschef vid NOA i ett pressmeddelande. Det där, den där polisen som håller på med ett lågintensivt inbördeskrig eller vad de kallar det för då. Ja, det är samma alltså. Nej, det är det inte, men nej. Alltså överlag den där organisationen verkar ju ha vissa problem alltså. Kan man säga. I rapporten gör polisen... Nej, precis. Alltså. I rapporten gör polisen bedömningen att idrottskorruption är i ett expansivt skede och påverkar idrotten i stort. Vidare bekräftas att det bedrivs matchfixning i Sverige samt att aktörer i Sverige med internationella kontakter med stor omsättning på både den nationella samt internationella spelmarknaden som ligger bakom uppläggen. Tänk, alltså kan det ha någonting med Malta att göra där, tror du? Kanske det är. Ja, jag vet ju inte. Men Fredrik Reinfeldt blev väl inte vald som ordförande för vad det är, AIK eller någonting? Ja, men fotboll, inte fotbollsförbundet. Ja, så kanske det var. Jag vet inte. Nej, jag tänker på det med organiserad brottslighet, ta ny mark och det, ja visst. Ja, men det kan ju stämma. Ja, men det kan ju stämma. Alltså det som står här behöver ju alltså inte vara liksom så, utan det kan mycket väl stämma. Det är bara det menas lite annorlunda än vad man har förmåga att läsa ut då i gemen alltså. Ja, det är ju konstigt alltså.
Ja. Det är tydligt att man väljer att flytta fram sina positioner då, säger polisen. Ja, där de kan ju tjäna pengar. Mm. Från polisen har vi pågående utredningar inom området, men för att vi ska komma till rätta med det här i samhället kräver det att vi tillsammans jobbar brottsförebyggande i alla led, säger Per Engström, sektionschef vid NOA. Så det verkar som man vill komma åt det här vinstmaximeringsbeteendet med andra ord. Och då kan man ju börja med de som skapar betalningsmedlet, kan jag tycka. Inte minst om man är snut. Mm. Men det är så långt har de inte kommit här. Ja, det är jävligt konstigt det att det ska vara så jävla svårt att resonera sig ner till en saklig grund alltså. Ändå så poängterar de gång på gång att de här kriminella, vad är de ute? De är ute efter pengar. Mm. Ja. Ekonomi alltså. Jag menar, vad fan, är han som snut, är inte han på jobbet för att tjäna pengar? Hade han gått dit om han inte hade tjänat pengar? Nej, det hade han inte. Det går inte helt enkelt. Nej. Systemet är inte byggt på det sättet. Nej. Men vi ska inte prata om pengarna. Man måste börja fråga sig hur man ska skydda spelarna. Polisen bedömer att fotbollen är den mest utsatta sporten och konstaterar att det pågår löpande rekrytering av spelare, domare och ledare till kriminella aktiviteter. Polisen ser också att det ökade intresset och den ekonomiska tillväxten kring damfotboll kan öka intresset bland oseriösa aktörer framåt. Jag har en lätt lösning på det där. Ja, slopa allt spel på det där istället. Exakt, så ja. Mm. För jag menar, varför ens ha spel? Är det samhällsutvecklande med spel? Den bara blåste förbi den frågan. Jag har inget svar på den frågan. Men man kan nog verkligen ha en idé om att det är det. Mm. Vad producerar det för något? Vad producerar det för någonting? Beroende. Ja. I sämsta fall. Ja. Ja, jag vet inte. Ja, det producerar vinnare och förlorare också. Ja. Det producerar riggningar, korruption. Ja. Men nu det här problemet kommer att hanteras på bästa sätt, förstår du. Ja, men också. Mot bakgrund av slutsatsen i rapporten har polisen beslutat att tillsätta en arbetsgrupp som bland annat ska lämna förslag på en myndighetsövergripande hantering av problemen med kriminella aktörers inblandning inom idrotten. Ja, det är fantastiskt. Inte det klassiskt svenskt att säga. Nästan i alla fall. Ja, alltså det är klassiskt svensk myndighetsutövande faktiskt. Ja, vad är det du skriver? Högst upp. Är det den gamla fina Stockholmsbyråkratin som ska exponeras? Ja, det verkar så. En utredning. Ja, jag tänkte, de skrev ju så fin avslutning där, så jag tänkte, jaha. En oberoende utredning, ja. Ja, vi får se. Kontantnallet kanske kan hjälpa till. Ja, han kanske kan det. Han kan ju en del av det där. Han ska ju ta hjälp av några andra giganter på området. John Eliasson. Ja, jag var på middag med honom en gång till en sån här dispositionsmiddag på Linköpings universitet. Ja, jag beklagar. Han och Fredrik Lundberg hade jag där vid bordet där. Och ja. Höjden på det abstrakta tänkandet må vad det var, eller? Han är en sån människa som är lite osäker på vad man verkligen gör här. Med dolskt uppsåt, alltså. Men det kan vara möjligt, alltså. Shit, han såg ut som han hade sovit i den jävla fracken också, vet du? Ja. Nej, men helvete, alltså. Ja. Ja, men sådär, alltså. Det lär ju visa sig det med den saken. Ja, och det finska utrikesdepartementet medger att sanktionerna också riktar sig mot vanliga ryssar. Ja. Hur skulle det inte kunna göra det när målet är att sabba Rysslands ekonomi? Hur skulle det inte kunna drabba vanliga ryssar? Ja, det kan man fråga sig. Det kan man fan fråga sig. Det kan man fan fråga sig. Det är så jävla... Ja. Ja, det är som det. Det sägs att några får upp mina uppdateringar på Facebook. Ja, jag såg den. Här kommer det och går. Ibland får jag. Ibland kommer det en dag. Wing, Carl Norberg har lagt upp massa en det och det. Och sen försvinner det igen. Ja, det kan nog gå lite hit och dit också. Jag tror att det är flödesanpassning som gäller i de här sammanhangen. Jag tror de mäter det ganska väl. Så kan det nog vara.
Mm, det tror jag. Jag är helt säker på det faktiskt. Jag kan säga, hade jag motverkat detta och suttit i en position där jag hade kunnat göra det, då hade jag gjort det. Det hade jag också gjort. Ja. Mm. Faktiskt. Och jag tror fan de sitter i en position där de kan göra det. Ja. Kanadensiska myndigheter tillkännagav ett nytt hjälppaket till Ukraina och väckte ilska hos kanadensarna då. Mm. Det är ju konstigt. Nej, det är inte alls konstigt, för Trudeau har fan fått köra hårt alltså. Det är man får göra. Det är ju alltid... Ja, men de är ett Five Island. Ja, det var det. Ja. Jag tänkte ta det dit så småningom, men du tog ju... Ja. Ja. Sparar vi en halvtimmes babbel där. Mm. Gött. Det kommer ju bli så här alltså. Där. Men det där orkar vi väl inte med ändå. Men det har vi tjatat tillräckligt om. Ja, men sådär. Ja. Men de gjorde en annan kul grej med den här 98-årige. Ja. Men vi kommer tillbaka till honom ändå. Alltså. Ja, han kom. Ja. Och så har de en beef med Indien också. Det är, faktiskt. Men så här, det verkar ju bara röra sig bland folk i Kanada. Och det tror jag fan, det är efter så mycket skit de har fått tugga i sig de senaste åren. Att ingen har kastat någonting exploderande efter Trudelutten, det förvånar mig. Det är bra att det inte görs, jag tänkte man ska göra det. Så det är jävligt bra, men det är fan lite förvånande. Ja. De här stackars Fiverrs-länderna, där har de fan fått, de har kört hårt under pandemin. Ja, det där med bolagsplundring tog jag upp där, för det var ju lite kul tema där, att den här köparen av det där bolaget som man plundrade då. Uh-huh. Ja, han fick inte med någon bokföring när han var borta. Och jag vet ju en annan som var precis exakt likadant. Alltså, så som, och anmälde för bokföringsbrott. Och då la Ekobrottsmyndigheten ner det med motiveringen att det gick inte att bevisa det eftersom det saknades bokföring. Ja. Jag vill ju gärna ha ut underlaget till det där förnämliga beslutet. Så där, då var ju rätt många myndigheter inblandade där också som tyckte att det där var inte så bra gjort. Alltså, de tvingade dem att ta upp det där igen, men de la ner igen. Uh-huh. Så men i alla fall, jag ville ha ut underlaget i alla fall. Då bad de ju, det var ju det här klassiska som finns på bloggen där, att de bad mig skicka det till Molom, alltså. Landet mellan fantasi och verklighet, alltså. Enda Sverige, svenska krusbär. Ja, liksom, kan man säga. Så det kan man säga. Ja, jag är inte helt säker på att liknande svår har kommit från så många andra myndigheter utanför det här landets gränser. Men det som stör mig allra mest med det är ju att det visar ju på att det finns en medvetenhet hos dessa jävla tjänstemän. Mm. Ja, det är ju lite grann det här, och det är lite dilemmat med den här amerikanska delen också som vi hela tiden återkommer till, eftersom det är ju liksom det som är styrande i det här. Därför att den amerikanska konstitutionen är det enda på planeten som i någon enda möjligt tänkbar mån går att använda för att komma åt den djupa staten. Inga andra rättsliga enheter, instanser, lagrum, det duger inte alltså. Mm. Det måste finnas någonting i botten som allt det här kan utgå ifrån, och då måste det finnas ett sånt system, och då finns det bara ett ställe. Mm. Det finns andra ställen som de gör det på sitt sätt, men det sättet är inte det sättet som man företrädesvis ska försöka hålla sig till, utan där ska man försöka låta bli, va? Det här med att det försvinner tusentals människor på natten och så vidare, så det är ju egentligen inte mycket bättre än det man säger sig vilja bekämpa. Nej, men det är som jag har sagt också förut någon gång, att ibland måste man bli det man inte är för att kunna visa vad man är. Ibland måste man då är man inne på samma område som det här med pacifister till exempel. Alltså, jag är hellre pacifister än motsatsen, så, men grejen är med även pacifister så att
de begränsar sig själva. Mm. Och jag vet inte, jag tror inte på det där med att begränsa sig själv. Så. Mm. Ja. Jaha, det är dagen D för DMA, alltså det är en väldigt viktig milstolpe för frihet och innovation inom Europa, Digital Markets Act då. Och det innebär att 6 bolag då, Amazon, Apple, Alphabet, Google alltså, Meta, Facebook, Microsoft och ByteDance, TikTok, alla måste anpassa sin verksamhet i EU för att inte riskera enorma böter. Mm. Ja. Jag vet inte. Nej, alltså nu är ju, vad ska man säga? Jag anser nog att det här är gjort för att censuren ska synas så tydligt att tillräckligt många bör protestera. Mm. Och speciellt som dessutom Musk gick ut och sa liksom att vi ska följa lagar och regler. Mm. Och jag håller med, Men då ska vi kanske inte ha lagar och regler som begränsar yttrandefrihet till exempel. Nej, det kanske vi inte ska ha, nej. Ja. Ja. Fantastiskt. Och det här... Sen är väl det är väl lite upplagt där också kanske för att kunna utfärda ännu större böter till digitala plattformar. Kanske det, kanske, ja. Det är också en variant. Ja, det är stelt och tråkigt för Ukraina också, Zelensky. Det går inte bra någonstans. Nej, det gjorde fan inte. Mm. Som vi såg i fredags förra veckan så vände det rejält för den stackaren. Ja. Mm. Riktig hockeyvecka. Ja, faktiskt. Mm. Det är ju liksom samma tågordning. Ja, alltså, det går inte bra för Zelensky. EU upprörda och de här gamla, vad heter han? Borrell heter han det. Ja. Med det. Alltså den gamla ordningen, den gamla västordningen, den faller samman här nu de skriker i högan sky. Mm. Sen hur regisserat det är eller inte ifrån. Ja, det börjar bli riktigt surt med den här institutionaliserade korruptionen i USA. Det kommer fram alltså. Senat och kongress, det är ju inte Donald Trump, han börjar ju påstå att alla, i alla fall alla demokrater i senaten kände till om den här fantastiske Bob Menendez. Mm. Ja, hon mottagit guldtacker och en Mercedes och 5 miljoner i cash insytt i en kavaj där, och det var ju tydligen inte den enda kavajen som hade delats ut i de sammanhangen till folk i senaten. Det verkar vara så. Det verkar vara lite som Donald Trump anförde där, att det verkar ju vara en... Eller slänger han bara ur sig sånt där, tror jag. För att göra sig intressant. Ja, vet han är det inte bättre att han säger att han har hemligheter? Ja, det tänker så. Ja, jag vet ju inte. Men det kan... Jag läste en rolig vinkling i svensk media om den här... Vet du, Menendez, va? Menendez, ja. Mm. Det var någon som försökte se på liksom att det här kunde bli jävligt bra för Sveriges NATO-inträde. För han, den här Menendez, är nämligen inte någon som har ställt krav på Turkiet om att få sälja F-35 och Sveriges medlemskap och bla bla bla. F-35? Ja, de fick in det också. Jaha, men har inte den just försvunnit, eller jag vill säga? Jo, en utav dem i alla fall. De andra blev stående på ett par år. Jag förstod det rätt. Ja. Mm. Men om man ska vara allvarlig så är väl inte det någonting som man på allvar skulle kunna tänka sig att skicka upp i ett skarpt läge mot en avancerad reguljär motkraft alltså. Alltså man skickar ju inte gärna upp någonting som man vet att andra kan ta kontrollen över helt plötsligt. Men det verkar ju så dumt. Oavsett vad du skickar upp det emot. Känns, jag tycker det är konstigt. Alltså. Skickar man upp något så vill man nog veta att man själv har koll på det. Ja. Men tror du det här är planerat med de här grejerna verkligen? Jag tror dessutom vi kan få se såna här explosioner vad det lider. Ja, det tror jag också. Men nu är jag inte säker på att explosionsklausulen gäller, för jag har för mig att det skilde lite mellan
senat och kongress i den. Men kongressen är väl bara tömma helt och hållet, vad jag förstod. Okej, okay, ja, så kan det vara. Sådär. Mm. De behöver lite mer. Ja, jag körde liksom, var inne på det där rätt hårt där. Men då visste jag ju inte att han var från filmbranschen också. Då var jag mer inne på att han faktiskt bara har varit... Ja, men Levin, stabschef och justitieminister och såna här blyga grejer liksom. Så han hade väl fått ihop sin jur och kan då i alla fall, kan vi säga. Det var, det var nog hyfsat säkert sådär alltså. Mm. Ja, stabschefen hos justitieministern är inte den mannen i rikt som helst ska ha sämst koll på konstitutionen, det tror jag inte. Eller nej, men landet ska jag väl säga. Mm. Det är jävla mycket i det. Ja. Och ja, faktiskt alltså. Mm. Men nu börjar det höras röster då att den här Menendez, alltså han, det blir inte något bra alltså. Nej. Nej. Eller ja, det blir ju bra, men det... Ja, det blir det ju, men alltså men en annan sak, vi följer diskussionerna i de här chattarna vi är med i sådär och hur fan stor är chansen att, ja, ska vi kalla det för schattering då, djupa staten, att de springer i den här fällan då, att springa i världens mest välkända fälla. Man kan ju inte säga så här att det där är militär stingoperation liksom, så nu försök med ett valfusk nu ett till här så vi får dokumentera det. Vi har dokumenterat 3-4 stycken sådär, men nu kör vi en till här alltså. Vet du fan alltså. Ja, nej, det, ja, jag är skeptisk, det måste jag. Ja, jag vill nog hålla med Douglas McGregor och några till där, va. Michael Flynn också, va. Ja, Michael Flynn. Ja, de trodde inte riktigt på det här, det skulle komma ända bort till 24. Ja, nej, ja. Alltså, jag säger som jag sagt, jag är inställd på att det här harvar på hela vägen till november 24. Men det är mest bara för att jag ska orka med det själv. Ja. Som att det går och vänta, men nu måste du för fan. Och igen, med det sagt, alltså för varje dag som går under förordnade former så ska vi vara tacksamma. Ja, så är det ju alltså. Mm. Förutsatt att den här skiten plockas ner. Alltså. Och ja, precis. Och vad ska vi vara tacksamma för? Kanske tacksamma för den tid vi får på oss att hjälpa andra människor att sluta oroa sig. Mm. Att se mönstret. Att utifrån sina egna referenser som ramar sätta in olika händelseförlopp i en större bild. Mm. Det är det absolut bästa jävla försvaret mot detta. Och det är inte att sitta lugnt och stilla i båten som en del säger att vi uppmanar till. Så följ planen, sitt still i båten. För helvete, se till att fatta hur det här fungerar. Mm. Det är inte att sitta still i båten och lära sig hur mekaniken fungerar, förstå hur saker och ting. Nej, till hur många förstår hur det fungerar? Då är det borta. Mm-hmm. Så är det. Det där med att sitta still i båten, alltså, det, även om jag sitter, alltså människor kan sitta still, men om det, så länge det rör sig i skallen bara. Ja. Ja. Och det spelar ingen roll om du springer ut på gatorna och velar och tjoar och kimmar om det inte rör sig i skallen bara. Nej, men lite grann. Och helst ska det få skapa en rörelse någon annanstans också. Det är underlättat som man slipper stå där själv, för då händer det inte så jävla mycket. Nej, och jag måste ju säga då med vad man ändå måste kunna kalla den större erfarenheten i det här landet av den här typen av opinionsbildning utanför de traditionella medierna alltså. Mm-hmm. Så ja, det är rätt mycket lättare nu för tiden än vad det var tidigare. Och jag har ju inte varit med lika länge som du, men det är mycket lättare nu än för 10 år sedan när jag började. Mm. Det går inte att jämföra, det är som då och natt. Ja. Så är det faktiskt. Din, dessutom, ja, förstår du. Ja, nej, jag tänkte bara, i fredags, vi hade ju, det var i fredags, va? Jo, det var i fredagsmyset, det här om samtalet, den läste upp. Jag har fått ett och annat om det där, det där. Ja, det har jag också fått alltså. Det har jag också fått. Mm. Och det är väldigt många som är väldigt, väldigt entusiastiska.
Jag är en av dem. Det är någonting som saknas hos människor det här. Mm-hmm. Det här med liksom, ja, lite av det goda samtalet helt enkelt. Mm, förmågan och samtalet. Ja. Och det är klart en befolkning som har berövat sitt språk. Ja. De har inte lätt att samtala. Det är ingen svår ekvation. Nej. Nej. Och möjligheten att hantera sitt eget känsloliv, det blir ju vad det blir också. Ja, när om du inte har kan... termerna för att uttrycka ja. Det. Ja. Då är det ju men det, alltså, det är, ja, när orden tar slut har nävarna vid. Ja. Det vet ju alla. Ja, då blir det som här tingsten. Om du då har haft språkvård och sen dessutom en obarmhärtig passivisering på det. Mm. Ja. Ja. Ja, då vill herr Tingsten, redaktören, själv bestämma var de primitiva känslorna hör hemma. Mm. Carl Gerhard, ja. Sådär, Josef Borrell då, din, ja. Min kompis. Föregångsfigur. Ja, men lite så. Faktiskt. Ja. Han ser så glad ut på bilden. Ja, vi lever i en allt mer multipolär värld. När antalet deltagare i spelet ökar och ökar borde den naturliga reaktionen vara att skärpa spelreglerna alltså så det inte blir fler. Så de inte sticker upp, de jävlarna. Ja, men vi står inför den motsatta trenden. De regler som styr världen håller på att uttömma sig själva, säger Borrell. Och lov. Vad jävla skit. Alltså, ja, men det är tro fan att de gör det när de syftar till enskild vinstmaximering. Ja, det är konstigt. Hur ska de kunna hålla över... Ja, men är han verkligen så jävla efterblivit? Ja, nästan. Är han så gestligt jävla tar? Ja, jag tror det alltså. Nej, det tror jag inte. Jag tror inte det. Alltså, jag tror inte det kommer sådana där uttalanden alltså. Nej, jag tror inte han... Ja. Nej, men man kan inte vara så tappad alltså. Tycker inte det. Kan inte hamna på en sån position och vara helt jävla död själslig någon. Så här. Det... Ja. Samtidigt så har vi ju fan familjen Wallenberg. Ja, men samtidigt alltså, det där vill jag lägga in en brasklapp alltså. Det är för mycket under för lång tid för det här inte ska. Jag har väldigt svårt att se att inte det där är jag har varit i säck innan det kommer på sig så lång tid att det fair enough. Faktiskt. Ja. Det blir ju ändå, när man börjar tänka logiskt på det så, ja, om det nu motverkas. Jo, men om vi kollar vi säger så här då, vi tar liksom en analogi, ett case då, där man är alltså tvungen att ta vissa kollaterala skador. Så. Och så tänker man så där med vaxtjossan då eller något. Men i sammanhanget så är ju det ganska litet då, för som tidigare så man höll på där med Auschwitz och IG Farben och Cyklon B och så vidare och så vidare och så vidare. Då har det ju varit rätt så omfattande kollaterala skador alltså, det kan man ju säga. Det är Hiroshima eller vad man vill alltså. Och i de sammanhangen så då är det ju inga stora grejer som jag nu. Nej. Det är ju små saker. Ja, det är ju samma det med 9-11. Det är ju inte ens brus liksom. Ja, det är ju samma som det med 9-11 jag var inne på för ett tag sedan. Att det dog ju väldigt få människor med tanke på hur många som fan skulle kunna ha dött. Jag sa innan där också. De har varit en del människor som har varit tvungna att fatta en del jävligt tunga beslut. Det måste ha varit så, det måste ha varit så. Man kan nog inte förvänta sig då liksom att människor som är berörda och hålla på med sådana där grejer som ställa till det kalla kriget eller släppa atombomber eller starta världskrig. Planera världskrig helt enkelt. Jag menar... Är man inte beredd att göra någonting överhuvudtaget då i de sammanhang, då får man nog finnas och bli på efterkälken för alltid alltså. Ja, så är det bara. Det är ju så. Det är ju inte konstigt än så här att när du är så tolerant så du tolererar de intoleranta, då är du kört. Ja. Det blir så. Ja.
Ja, vad ska vi säga om gamla celler då? Va? Och finns det så här? De verkar inte favorisera honom så mycket längre i alla fall. Nej, han är på väg ut. Det är ju helt garanterat. Men han är ju fan snart mer impopulär än underlivsporslinet. Ja, snudd på i alla fall. Ja. Det är ju liksom inte så mycket att be för i den meningen. Mm. Men det här med att stjäla valet då 2024 förefaller liksom, ja, fan alltså. Alltså de måste kunna läsa. Samtidigt så är det ju faktiskt så här att de har inga val. Nej, det vet jag. Så är det också. Alltså, det är liksom, det vet de, ja. Ja, jag vet inte. Ja, det kan inte kännas så där toppen i alla fall på den sidan. Du, jag upptäckte igår där, jag hamnade i lite, ja, ingen diskussion så där, liksom, det var saknades, det var några lite för enkla snabbdragna slutsatser i en kommentar där. Så det gällde Lindsey Graham då och hans görande och låtande, och så jag hävdar väl då att man kanske ska sätta sig in lite i historien kring det här med att han åker och träffar nazister med John McCain i Ukraina till exempel. Lindsey Graham är inte så dum i huvudet, och man tror han är så dum i huvudet bara för att han gjorde det, så får man titta lite mer. Då kan man titta på det här, ja, förhört med Joseph Dunford som var Joint Chiefs of Staff ordförande då till exempel, och så kan man titta olika utfrågningar och olika sådana här grejer överlag alltså. Ja, alltså, och kan man titta på det där med Kavanaugh då, när han ska bli insvuren i högsta domstolen, och hur man går igenom det här, hur Lindsey Graham leder det här och går igenom hur det här med militär lagstiftning och civil lagstiftning, kopplingen över terrorism och hur det påverkar den rättsliga grunden i bedömningen. Mm. Och det här är ju liksom, man får vara lite naiv om man tror att det där sker bara av en tillfällighet. Ja, då har man inte hängt med tillräckligt. Faktiskt, det vill jag påstå. Och tror man dessutom att Lindsey Graham skulle vara intellektuellt utmanad på något sätt, så han kan lägga ihop 1 + 2 och få det till 3 utan större problem. Mm. Det är jag helt övertygad om. Ja. Utan att känna honom eller ha träffat honom, så helt övertygad. Ja, och mycket av de här grejerna som kommer fram nu, om man bara klarar att sätta dem i någon form av kontextuellt sammanhang, så är det rätt så klara belägg för vad det här är på väg att utvecklas till för någonting. Och då infinner sig ett ganska så stort lugn. Och då kommer man ju in i de här diskussionerna om tidsaxlarna då. Då är det ju som jag har svårt att tro liksom. Det kom ju an för det argumentet att de har ett val. Men alltså jag köper ju lätt det där med Super Tuesday och det här, alltså att det där är ju när man börjar begränsa Donald Trumps kampanjarbete inför president, då kan man ju säga så här, det är ganska klart att man lägger sig i president. Det är en optik så det räcker att bli över med den frågan. Så då kan man ju liksom utan vidare konstatera att då är ju liksom, ja, där är det ju kanske svårt för militären att hålla färgen. Men det har ju jag och andra sidan tyckte lite tidigare också. Att vad fan är det nu då? Men ja. Tyckte de senaste 3-4 år. Ja, men fast samtidigt vill man ju inte att det ska vara så då. Det är ju liksom modellen i det här. Ja. Och det här med vad händer här i Sverige då i de här sammanhanget? Ja, det är ju liksom en liten återspegling av vad som sker i USA. Och allt det här chattret med NATO hit och dit. Mm. Ja, NATO har liksom inga resurser i något som helst sammanhang. Alltså det är en papperstiger alltså. Det verkar så, ja. Ja. Och nu har de gett bort alla sina vapen också. Ja, helt... Ja, det är toppen alltså. Jag lovar så här. Men det har varit en makalös show så här långt. Ja, det är ju helt otroligt. Och folk har ju rent generellt fortfarande väldigt svårt att köpa att det där har varit en avrustnings
operation. Ja, alltså det där, det är jättekonstigt. Ja, det är svårt. Jag upplever också det. Alltså, där, trots då att hela västvärlden nu står och skriker rätt ut att vi har ju fan inga kulor kvar. Vi har inga material. Nej, och då har man alltså pjäser, artilleripjäser då. Mm. Med, ja, vad ska man säga? Var det 60 eller 30 olika modeller på laddningen, hur laddningarna appliceras bakom granaten alltså. Ammunition. Mm. Ja, jag kommer inte ihåg hur många, men det var ju åt helvete för många. Det blir ju liksom ingenting skjutet med dem där. Liksom. Nej. Alltså det, man kan ju inte utbilda liksom en pjäsbesättning där i ett halvår i alla fall då. Mm. Och för de ska skjuta 8 skott liksom. Det är ju lite dumt. Å andra sidan så verkar det borta i Ukraina som om de flesta har inte fått tid att skjuta 8 skott än sin liksom. Ja. Och Zelensky var i Kanada som sagt och talade i parlamentet om att Kanada måste fortsätta stödja kriget i Ukraina. Ja. Och Moskva kommer förlora en gång för alla, sa Zelensky i parlamentet. Ja, i parlamentet så stod man naturligtvis en stående ovation och det här för den här 98-årige immigranten från Ukraina som var nazist och är sökt för krigsbrott. Ja. Hade han bott i Tyskland så han stått inför rätta. Ja. Mm. Tänk alltså. Och svenskarna bara tuggar och tycker att Ukraina is the shit. Och Mark Milley tog sin Mats ur skolan. Han gjorde det, ja. Mm. Ja, det var. Men det kan Max, man ju då säga så här, det kan ju behöver inte betyda varken det ena eller andra för hans. Men ingen kan ju på allvar tycka att han har gjort liksom ett jättebra militärt intryck i alla fall. Men det må ju vara så. Det är ju bilden som har givits. Så ja. Ja. Och nu in kommer väl någon annan då som antingen är ännu sämre eller någonting annat. Så kan man ju säga. Och där kan man väl kanske tänka sig då att den interna promon där, eller vad man ska säga, den interna marknadsföringen, så kanske det är bra att man har någon som så att säga är lite mer herre på täppan än vad Milley gav intryck av att vara, för annars kan det ju lätt bli så att det kommer små entusiastiska idéer om andra sätt att bete sig på som kan då ställa till problem. Alltså det är ju det här hela tiden, man måste liksom tänka på att likväl som att man i det svenska fallet måste hålla koll på sådana här nyckelpersoner inom industri och sådana här grejer, så måste man också tänka på att samhället måste fungera. Mm. Så och då ska man väl helst ha folk som är vana att leda i den typen av verksamheter. En klar fördel. Mm. Så det blir liksom en avvägning både hit och dit alltså. Det är avvägning åt alla håll och kanter. Annars faller det liksom. Ja. Och det är väl det stora tricket att montera ner den här skiten utan att utlösa kaos. Mm. Ja. Men att montera ner det är ju enkelt. Du bara kastar allting i kaos så är det nedmonterat alltså. Men, Men det gäller ju att göra det här under så ordnade Ja, för man måste ju tänka. Ja, man måste ju tänka liksom fram. Då är det folkbildning som gäller här. Ja, eller som, jag försökte då liksom lansera det här lite grann med att det handlar ju om liksom någon form av bevisvärderingsförmåga. Mm. Ja. Ett sorgligt under. Ja. Men nu var ju snabbt någon som tillskrev sig enorm kapacitet på ämnet så att säga. Mm. Det kallar man säga, ja. Man kan väl säga att ödmjukheten den är överväldigande. Ja, den uttrycker man själv att man har. Ja, ja. Annars har man ju inte. Ja. Hur ska man uttrycka?
Alltså, och du vet, jag kan tycka det är liksom att ska man behöva börja med att förklara det också? Liksom? Men, nej, det ska man inte. Skit i och helt. Ja, det är exakt. Kan inte vederbörande komma att... Men då var jag ska säga också faktiskt. Det var ju flera som försökte i det fallet då att... diskret påskina att det kanske inte är så man ska uttrycka sig om man ska framstå som... Det var faktiskt några som, som gjorde ett försök, ett tappert försök. Ja, jag vet inte om det... Jag sket i det, jag har försökt förut och det har gått så det. Ja. Just det, så man... Ja, whatever. Men sådär alltså. Ja. Ja. Svensken är minsann en lustig figur i vår herres hage många gånger. Ja. Ja, det är speciellt alltså. Du börjar tjata om att ta upp den där propellern också, såg du det? Ja. Den där propellern, fan, jag drömmer om den snart. Jag ser inte hur många gånger jag har sett en bild på den jäveln alltså. Ja. Ja, vi får läsa i. Den kommer att ändra strömmar snart också, kanske. Ja, det vet man ju inte. Det är speciellt. Det är hyfsat speciellt ändå. Det får man nog säga. Och sen har vi här Palmberg då som har... tycker då att Anna-Lena Laurén alltså är nu är herr Palmberg är väl kanske inte liksom min tanke är med, alltså jag förstår troligtvis det jag läser precis tvärtom vad han verkar göra. Ja, det är ju det som är något av dilemmat i det här då, va. Alltså jag undrar först om han var ironisk eller så när han skriver så här, men jag kommer nog till slutsatsen att vi förstår nog den texten på väldigt olika sätt. Ja, det kan man säga. Papegojor som The Duran, och det är väl ingen snack om att Duran, det är ju så att säga en så att säga inkörsord, det är som ett litet tröskel bara sådär, alltså lite hinder men den är ju rätt så mainstream sådär. Douglas McGregor är ju så att säga mer kvalificerad, Scott Ritter är lite mindre kvalificerad än McGregor då och så vidare i det här. Och vad ska man säga, det är jättemärkligt det här alltså. Hur det blir i de här sammanhangen. Det måste jag säga, alltså det är hur det ens är möjligt att tolka det där. Nej, alltså jag förstår inte hur man kan få den här artikeln, den texten, till att rimma med den ingressen. Ja. Det är jag... Alltså läsförståelsen måste fan vara 180 grader fel. Eller, jo, men hon skriver ju rakt av att hon slutar ju tänka på vad de skriver, utan de går på att det är tvärtom hela tiden. Mm. Ja. Mm. Är det liksom skitsvårt det? Det verkar så. Jag blir lite förstummad ibland. Jag menar, man kanske ska ställa sig frågan, men varför har de inte sagt att det är skuldmättat då, det här systemet? Beror det på att det inte är skuldmättat, eller beror det på att de är ute på ett opinionsbildningsuppdrag som inte är ägnat att gynna det allmännas bästa? Vilket kan det vara? Vem äger tidningen? Vem har ägardirektivet? Vem är det? Ja, för sakens skull, för de som inte ser det i Dagens Nyheter alltså. Ja, det där är lite märkligt. Alltså, det är oerhört märkligt. Det är sånt som fan får en att tappa hoppet lite. Vad fan, förstår vi? Alltså, när vi förstår en text så jävla olika, vilket vi uppenbarligen gör här, så jag vet inte. Någon av oss förstår ju mer galet än den andra. Ja, men så är det ju. Ja. Så är det ju. Och jag ska liksom inte sitta här och säga att men det är den andra som har fel hankar på det. Men jag får inte ihop det. Nej. Ja, jävla märkligt inlägg det där. Faktiskt alltså. Ingressen och den texten, ja. Ja.
Som sagt, det är udda. Det är fan udda. Jaha. Sen en annan sak som också man läser, så man bytt ut ordet Ryssland i latinartikeln mot Sverige. Mm. Men så. Ja. Faktiskt. Men, ja. Ja, ja. Ja, ja. Som sagt. Förståelse är och förblir enskild. Så ja. Är det ju. Och ja, Tucker Carlson fick inte prata med Putin, påstår han. Nej. Amerikanska regeringen om inte gjorde hans planer på intervjuer i Rysslands president. Mm, så sägs det. Ja. Och samtidigt så är det en hyfsat lång artikel på Zero Hedge. Mm. Som kommer från annanstans. Med Tucker då, en lång intervju med Tucker Carlson. Aha. Via Weltwoche tydligen, en annan tysk. Ja. Men, ja, det är en lång intervju. Ja. Och här, ja, Tucker säger det. Our system is collapsing in real time. Ja. Ja. Så är det. Ja. Och han har inte den minsta uppgiften i det här folkbildningsprojektet. Nej, det har han ju inte. Alltså. Nej, har han inte. Blasina har kommit till Gotland. Ja, men eller hur liksom. Ja. Ja. Och på tal om Gotland och Hollywood och det där, så såg jag ju nu att ja, de här manusskribenterna där, de, nu var någon tydligen på gång och kom överens efter 5 månader. Så vi får se, kanske Hollywood kommer in på banan igen för att implodera inför alla som syn. Ja, ja. Vem är? Ja. Vi får se. Ja, och Donald Trump, han tycker att de ska så att säga avgå i ljuset av senator Bob Menendez. Han ger dem chansen. Korruptionsanklagelser. Mm. Han ger dem chansen att göra det rätta. Avgå själva. Mm. Jag tror inte de kommer göra det. Nej, alltså det är ju lite grann det där. Hur hårt draget är det egentligen? Mm. Bra fråga. Men vi får väl hoppas. Alltså att det är jävligt hårt och tråkigt nu så är långt gånger. Jo, men ändå, det är jävligt lång tid kvar också. Det går inte där och stå där med något jävla stand och hur länge som helst. Då börjar det fan saker självsvänga liksom. Mm. Så är det. Man kan väl säga att det, ja, det talar ut mindre för att militären är på ingång, men mer uppe. Ja. Ja, vi får se. Ja, vi tar lite svensk yberdumhet då, och vi tar lite lättar upp det lite, ja, alltså. Inflationsdissekering. Ja. Den som frågar Statistiska centralbyrån vad det är för slags tjänster som stiger i pris får svaret att det är en massa olika. Som veterinärtjänster, skiduthyrning, privatleasing av bilar, restaurang, hotellbesök, gym, tv, film och musiktjänster, inträdesbiljetter till nöjen, hårklippning och djurförsäkringar. Men allra mest har räntekostnaderna av hushållet stigit. Fast den raka Riksbanken bort när den tittar på inflationen. Man använder måttet KPIF där räntorna inte finns med. I alla fall inte direkt alltså. Men man måste ju ändå någonstans snart börja haja det där med vad inflation är för någonting. Det är inte prishöjning. Det är det inte. Och det är inte ens en möjlig effekt av prishöjning. Eller tvärtom. Mm. Prishöjning är inte ens en möjlig effekt av att det flödar in en massa pengar. Det finns liksom ingenting som... Det finns ju ingen mekanisk koppling där som vi brukar säga. Finns konkurrensen där, då kommer ju de i så fall då tvinga ner priset för att sälja mer. Det är det hållet det går. Inte åt andra hållet. Ja, men det här är ju liksom inte... Och det är man... Varför kan inte fatta att det inte går att tänka ut det? Ska man behöva säga det verkligen? Ja, men det är därför sådana här artiklar kommer nu också. Det är för att du och jag och alla andra som lyssnar på detta. Nu ska vi kunna ta den här och visa för folk och föra logiska resonemang om detta med. Ja. Sen att de inte begriper, det tar ett tag för dem också. Jag menar, hur snabbt fattar man själv det här? Ja. Men ja. Hur som helst nu då, det där med inflation, det känns som att vi inte pratar så mycket mer om vi inte måste. Jag är glad om jag slipper. Ja. Men däremot kan man säga så här, i och med att den här ekonomiska situationen faktiskt finns. Mm. Och då kanske man, det ligger ju liksom, ja... Det ligger implicit med hela tiden i våra resonemang i det här.
Det är inte så liksom, vi skiter inte det, men när man är i andra sammanhang eller andra som håller på med upplysning eller vad de säger sig hålla på med då, när, när de tar upp, då är inte det liksom med i, det är inte liksom en del av själva den totala problemställningen eller problemformuleringen. Nej, där är ju, här är det ett axiom och där finns det inte ens. Och det är ju just det här att det är kopplingarna mellan det här valutafinansiella systemet, alltså monetärmekaniken. Och allt annat. Och den geopolitiska utvecklingen. Mm. Och den själsliga dispositionen hos individen. De tre delarna, hur de påverkar varandra i det här, det är ju det som skapar helheten i det här. Dynamiken. Det är liksom ja, analysens heliga ande då, ett heliga trefaldighet skulle man kunna säga. En bra grund att stå på när man blickar ut och försöker penetrera det som presenteras för en. Mm. Helt enkelt. Ja, och här, för i vanliga fall då tidigare så har det ju varit så att har ju språkvården och så att säga språkbehandlingen har varit verktyg för att dölja att det är så här. Mm. Och ja, som sagt, nu har polisen i alla fall kommit fram till att man befinner sig i ett lågintensivt krigsläge. Och jag vet inte vem det var som myntade det där uttrycket med lågintensivt, men jag kan säga att jag var inte sist på bollen i det här landet. Fair enough. Det är helt säkert alltså. Ja, men nu är det i alla fall lågintensivt i Omni i alla fall. Mm. Mannen i fråga som säger det här, han heter Jalle Polja Revius. Han är chef för polisens underrättelsesektion i region Mitt. Och han hade aldrig kunnat föreställa sig den våldsutveckling som har skett i Sverige med 9 personer som skjuts ihjäl på 15 dagar. I en intervju med Aftonbladet säger han att läget är det allvarligaste som polisen har sett, särskilt eftersom oskyldiga drabbas och att det som är direkt berörd dör i högre utsträckning. Han säger att förövarna inte sällan är barn som använder militära vapensystem i form av sprängmedel, automatvapen och handgranater. Det som vi befinner oss i nu, och det här kommer ingen att vilja erkänna, det är ett lågintensivt krigsläge som Sverige befinner sig i. Om det nu ska klassas som ett lågintensivt krigsläge, så jag vet inte riktigt om man kan kalla det för det, därför att om man säger så här, den lägsta graden av så att säga regionala konflikter då i alla fall, och så alltså lågintensiva inbördeskrig, alltså det måste ju vara två jämbördiga parter då som kan verka upp till strategisk nivå i sin planering och sen genomföra det här då. Och det här är inte, det här är ju småkillar som springer runt med vapen, va? De är farliga också på det sättet, men man får liksom tänka lite på det, är liksom ingen idé och ja, om det inte är så alltså att man flaggar upp för att man måste få benäget bistånd, alltså man måste få någon form av förvaltningsassistans i det här alltså, och gärna lite reguljär sådan, kanske i form av inkallad extra militär personal kanske. Amerikanska militärpoliser kanske. Men då måste man ju sätta det här under någon form av amerikansk förvaltning då i så fall. Ja, för militärpoliser, de ska ju hålla ordning på militären. Mm. Vi kan inte sätta in amerikanska militärpoliser utan att det finns amerikansk militär. Nej, just det. Det verkar ju konstigt. Mm. Och sen, man kan ju tycka, i alla fall jag tycker i alla fall att en polis då som är, han är alltså chef då för polisen, så han borde ha lite koll på orden han använder, och det är ju en jävla skillnad på krigsläge och krisläge, det vet han nog. Och är det krigsläge, då är det väl inte polisens uppgift. Är det krig så har vi en annan myndighet för det. En organisation. Det är ju det här som är lite konstigt, det här svajiga liksom. Det är ju inte så konstigt alls i och för sig, men Vi kan väl säga att det stödjer våra teorier lite grann om hur fan det ligger till i det här landet i verkligheten. Ja. Det motsäger det inte i alla fall. Nej. Inte. Nej. Så, ja. Jaha, och
Ja, utan Putins goda vilja är vårt hav snart dött. Lotta Lundberg i Svenska Dagbladet i morse. Ja. Ja. Die Heringe der Ostsee sind magerer als die der Nordsee. Mm. Ja, vad ska man säga? Sillen är fetare helt enkelt i Nordsjön. Det är strömming uppe i Sverige då. Eller på ostkusten. Oh. Och hon trodde i alla fall aldrig att de skulle nu 50 år senare sitta i en panel inför 300 gäster och höra sig själv rabbla den där gamla grammatikramsan om sillarna i Östersjön är magrare än de i Nordsjön. Men ja, där sitter hon och snackar sill helt enkelt. Och hon snackar ut i något vettigt i alla fall. Nej, panelsamtalet handlar om Östersjön eller efter Rysslands invasion av Ukraina. Östersjön, havet runt vilket vi sedan Berlinmurens och Sovjetunionens fall samarbetat alla nio grannarna vänligt sinnade mot gemensamma mål. För gemensamma mål, tror jag egentligen borde heta det där motet, måste vi liksom, det är bara Göteborg som har vägtullar eller ut, mot heter de då alltså. Ja, det är som backar bakåt liksom. Det har funnits, ja. Ännu värre liksom. Ja. Det har funnits mängder av projekt och utbyten, kulturella, miljöorienterade och förstås handelsdrivna. 150 miljoner ton gods har korsat Östersjön varje år. Det är en obegriplig siffra. Den lär motsvara 5 miljoner lastbilar med släp alltså. Östersjön är ett litet hav som länge varit döende och vi som bor där kan vårt hav. Begriper oss på det bräckta vatten i tjocka isen, vikar och gatt, inlopp och finmaskig skärgård. Skandinavisk... Man verkar dock inte begripa sig på det där med tillflödet. Jo, men hon kommer till det här alltså. Alltså? I skandinaviska pengar har i många år stoppat ryssarna från att skita ner. Ja, eller hur? Ja. Ingen vill bo in till en död sjö, så alla har bjudit till. Alltså, skandinaviska pengar har alltså fått Ryssland att låta bli att skita ner Östersjön. Alltså. Vi har så att säga hjälpt till att bygga reningsverk och utbilda kring och samsyn och försurning, utsläpp och miljövård. Vi fick till och med till ett stopp av överfiske, torsktrålning. Alla dessa goda initiativ, all denna vilja, alla dessa skattepengar. Hur hanterar vi nu det faktum att vi har ett gemensamt hav med Putin? Ja, till skillnad från alla andra oceaner som i genomsnitt mäter 3000 meters djup i Östersjön, bara 60 meter då i genomsnitt. Där nere löper kilometer med kabel och annan infrastruktur. Mm, precis, annan infrastruktur också. Oskyddad och sårbar. Man behöver inte spränga stora hål för att i många fall ha sabbat hela flödet. Ett ruttet äpple förstör som bekant hela korgen. Det är lite konstiga rader faktiskt. Hur mycket skit tål vi i våra skärgårdar innan vi ger oss? Eller ska man kanske kalla det två ruttna äpplen? Kaliningrad och Sankt Petersburg kan släppa ut vad som helst, när som helst i vårt gemensamma vatten. Varför skulle de inte det? Vi sanktionerar ju mot dem. I gamla Königsberg står i alla fall robotarna nu. Det tar 2 minuter på sig för att nå Berlin. Till Stockholm tog det gå mycket snabbare, eller ännu snabbare. Ännu fortare står det alltså. Fortaste, kanske till och med. Ja. Hur mycket skit tål vi i våra skärgårdar innan vi ger oss? Alltså? Panelen har inga bra svar på hur vi ska få korgen att sluta ruttna, sillen och sluta dö, Putin, och bli snäll. Ja, vi ombeds istället vara positiva. Någon förstår ett flytande bibliotek för att vi bättre ska kunna förstå varandra. Jag vill börja gråta. Kultur i all ära, men tyskar framför allt. Folk över 50 som står till vänster har svårt att införliva den ryska fiendebilden. Jag orkar inte alltid vara den som bidrar till den dåliga stämningen. Det var ju ändå ryssen som befriade dem från Hitler. Så farlig kan han väl inte vara. Jag orkar inte alltid vara den som bidrar till den dåliga stämningen. Alltså, utan berättar istället när vi fiskade abborre på bryggan för 15 år sedan. Då kom det upp 20 stycken på mindre än en timme. Med metmask. I somras gick vi inte ens ner och prova. Abborren är borta liksom. Liksom sillen. Ja, och utan Putins goda vilja kommer vi snart att leva in till ett dött hav. Kriget i Ukraina är mycket närmare än de flesta orkar förstå alltså.
Jag har ingenting om några tillflöden. Jo, jag hoppade över några stycken här så jag vet att de står här. Okay. Jag tänkte jag får väl leta upp dem för din skuld då. Ja, det får du fan göra. Sen är det ju lite fascinerande med hon skyller på Ryssland. Precis som hon säger, Sankt Petersburg och Kaliningrad. Jag vet inte om det är ens en hundradel av kustremsan runt hela Östersjön. Men det är de som tar livet av... okej. Okay. Jag vet inte hur många uppdämda älvar de har i Ryssland som mynnar ut i Östersjön. Men... Vi har nog fler. Jag tror det. Ja. Faktiskt. Faktiskt alltså. Men det är som sagt, det är en troring. Jag vet inte, jag har inte kollat upp det. Ja. Du hittade inte det där? Nej, ja, det var ju faktiskt med dammar någonstans. Alltså. Men vad fan, jag läste den förut idag och jag hittade inget. Jo, men jag tyckte jag hittade det då. Jag vet inte, jag kan bara inbilla mig det. Alltså. Ja, det gjorde du nog fan. Jag hittade ingenting om inflödena nämligen. Ja, det är ju i alla fall huvudpoängen i själva saken då som man skulle kanske... Ja. Man kanske skulle börja där i alla fall. Så det, vi är eniga i det liksom. Sen om vi... Ja, vi kanske var lite för eniga om det helt enkelt. Det var det enda jag letade efter. Båda två letade efter. Du, jag letade så intensivt att jag upplevde att jag hittade det. Liksom. Ja, då kan man fan... Ja. Ja. Då är man duktig på att skapa sin egen verklighet. Ja, det blir lite... Det kan jag hålla med om. Det blir lite tokigt det där, va? Ja. Ja. Men fan vad konstigt. Ja. Det var ju konstigt alltså. Ja. Oh, nej men så här, kontentan blir som sagt var att ryssarna har då Kaliningrad och Sankt Petersburg. Mm. Det är deras tillgång till Östersjön. Det är fan inte ens en hundradel av kustlinjen. Om det är ens en tusendel. Men det är de som tar livet av Östersjön. Fan, då vet vi. Ja, då vet vi det. Då vet vi. Vad hette hon? Ja, det var väl ingen... Det var inget namn. Lotta Lundberg heter hon. Ja, så, namn var hon. Ja, skitsamma. Jag ska försöka komma ihåg det. Jävla... Ja. Och så sägs Bill Gates lär ha medgivit att själva klimatkrisen är liksom en bluff. Men det är ju slay news, så det får man väl ta med en gruva salt liksom. Det får man göra så. Alltså, samtidigt så är det ju... Det är ju inte mindre sant för det alltså. Nej, alltså det är ju sant. Alltså, det är som det står i artikeln har påstås och har sagt att det är så jävla genomskinligt nu så ingen går på det längre. Och, ja, förutom svenskar då, det finns några stycken fortfarande. Jag har det i släkten till mig så. Ja. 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 Beredskapsvecka. Ja, jag såg det. Ska vi ta det som ett litet omen för att den här veckan kanske blir mer händelserik än förra? Alltså. Ja. Jag vet inte. Domstolens anställd häktad koppling till mål om kurdiska räven. Ja. Ja, det läste ju någon annan. Det var någon åklagare tror jag som hade släckt också. Men... läste jag då. Så man sen den hade vårskott där att men jag är ju släkt så men ja hon vart avstängd. Ja. Jag orkat ens läsa det riktigt. Gör jag inte. Ja. Och Polen och Tyskland verkar inte vara så där jävla kontanta heller. Skit så rejält förra veckan som sagt. Ja. Du vet ju, det kommer bli fantastiskt om de ska så ställa upp för varandra om det händer någonting. Det är fint som snus det. Ja. Ja. Faktiskt. Aha. Och jag vet inte, Schultz sa att han skulle stänga EUs inre gränser nu mot Polen också, för Polen säljer visum till migranter. De har. Ja. Det är nästan som om det bryter samman inför våra ögon, de här strukturerna som finns. Ja, Ken Paxton säger att han stoppade 2,5 miljon olagliga poströster som hade... Jag tror inte han säger det utan att kunna bevisa att det är så. Nej. Faktiskt. Tror inte jag. Ja. Du, de här bilderna jag brukar publicera på slagskeppen och där.
Men nu var det länge sedan du var några båtar. Men det har ju bara varit jävla fiskljusar. Ja, det har varit fiskljusar. Slagskeppen är ju så att säga, för det är ju efter delstaterna. Tittar man på dem, det var det liksom inte så jättesvårt att se att det skulle bli så här. Alltså, man visste liksom vilka stater det skulle bli problem med. Alltså, det kom bara slag, det var de slagskeppen som kom alltså. Det var bara så. Det gick inte att... Kommunikation kanske är på många olika sätt. Ja, det kan ju göra det. Alltså. Och jag var väl på där, det här med valfusk och sådär. Det var ju faktiskt innan valet 2016. Och det här med valmaskiner och sånt där. På en trappa där, det här berömda klippet som Kent Werner gjorde tv av sen då. Ja, vad ska man säga? Det går så det för de som tror på det gamla. Ja, det gör ju det alltså, faktiskt. Mm. Det gör ju det. Det är lite så där halvspeciellt alltså. Får man nog fan lov så här, tycker jag. Ja. Ja. Vattenfall satsar mer på kärnkraft och köper mark. Ja, att det blir kärnkraft, att det blir de här SMR-erna, det är väl också lite... Jag tycker allting skriker nu att det är det som kommer. Ja. Men ja, det kan ju vara en luring. De kanske har någon annan grej på G som de kastar in som ett överraskningsbomber. Men allting tyder på att det kommer såna här SMR-er. Ja. Faktiskt. Det var och så börjar det stöka på Balkan. Ja, tänk alltså. Ja. Och det var ju någon helt jävla... Det var ju någon lirare där. Ja, just det. Det är han. Günther Fehlinger, ja. Ja. Han är alltså då chef för Europeiska kommittén för NATOs utvidgning. Ja, men redan där. Vänta nu. Lovar inte de att de inte skulle utvidgas med Sovjetunionen? Nu har de en chef för kommittén för utvidgning. Men han tycker i alla fall att... Vi måste faktiskt bomba Belgrad nu för fredens skull. Ja. Vi bombar Belgrad för att skydda freden på Balkan. Mm. Och, man undrar varför han inte bara självantänder eller någonting. Ja, nej. Ja. Nej. Faktiskt. Då är man där igen på så man undrar ju en sån människa. Vad fan tror han verkligen på det själv eller? Gör han verkligen det? Ja, det kan man fråga. Alltså frågan är ju egentligen irrelevant för det är bara han som kan. Det spelar ingen roll för min del om han tror på sig själv eller inte. För han säger vad han säger och det är det man har att gå efter. Ja. Ja. Sen varför han säger det, det är hans jävla problem. Mm. Jag kan i alla fall säga att jag tror inte på att bomba Belgrad för att hålla freden på Balkan. Jag tror det är ett dåligt sätt att hålla den på. Det gör jag. Ja. Och vår kära vän Schultz, eller Magdalena Anderssons kära vän Schultz, han med valfusk Schultz alltså. Ja. Jo då. Jag vet inte. Det är svårt att se hur det här liksom, det är svårt att se hur det ens kan stå veckan ut alltså, känns det som. Med det sagt så har det många sådana veckor nu som varit svåra och lik förbannat så har det stått veckan ut. Man är där på fredag och man är lika det står kvar. Jaha, och Arizona då har delstatssenaten alltså lagt ut lite åtal emot Katie Hobbs och andra åberopande RICO Act. Och det är mutor och racketeering och ligabildning. Ja, och penningtvätt och drug trafficking och human trafficking. Och hjälpa då Sinaloa-kartellen och valfusk då. Ja, och på tal om Sinaloa-kartellen eller kartellerna överlag den är i Mexiko. Så det läste jag också häromdagen att det är Mexikos femte största arbetsgivare. Det är kartellerna. Ja. Det är inga bra samhällen, vet du. Det är så att det där måste göras någonting åt. Och det kommer det göra. Helt säkert. Ja. Och nu har ju dessutom, var det Texas där de förklarar
Ja. Ja, förklara invasion av gränserna helt enkelt. Och jag med, nu närmare inbördeskrigen så kommer du inte. Nej. Nej. Det gör det inte. Federala myndigheterna säger att nu ska det vara och Texas här vi stänger. Nu är det fan. Ja. Ännu tajtare. Ja. Mm. Och igen, så, alltså. Det kan inte hålla evigheter. Nej. Nej. Och så har vi det där med Erik och Eriksson och ja. Vi har det med valet. Ja. Smartmatic Dominion. Eriksson. Ja. Noistar. Det börjar röra sig nere i Filippinerna på det. Ja. Det är en Smartmatic där. Ja, vi får se. Ja. Vad det leder. Men sen vad det gäller om det är liksom, det var ju som någon sa så förtjänstfullt att antingen hade ju de här jävla maskinerna ett 4G-modem. Eller så hade de inte det. Ja. Det är inte svårare än så. Nej. Faktiskt. Ja, det är ju lite speciellt alltså. Mm. Och nu är det snart oktober. Ja. Mm. På söndag va? Det vågar jag inte riktigt svårt. Är det inte 30 dagar i september? Jo, ja, lördag. Lördag är den sista. Ja. Söndag är den första. Ja. Ja. Ronald Reagan. Mm. Jag kommer att tänka på den där Red Storm Rising som Clancy skrev också. Ja, jag är ju dålig. Jag har inte läst Clancy-böckerna. Jag har inte sett filmerna heller. Mm. Aldrig varit mycket för sånt. Konstigt ja. Nog. Ja, för Clancy kom ju upp där på... Mm. Jag hade ju uppe han i fredags där han kom i ditt flöde. Ja. Ja, det är ju lite konstigt alltså. Hur det kan bli. Ja. Hunt for Red October hette en också en bok. Mm. Some of All Fears. En annan. Mm. Ja, det där är märkligt. Ja. Mm. Det är det faktiskt. Kov Fefe kom upp också. Det gjorde det. Ja. Och då är ju redan ja, Nessun Dorma och Vincere och uppe. Det låter som liksom samma tema bara från olika håll att beskriva det på. Lite så va? Mm. Faktiskt. Och igen så, ja, det är tajta mer och mer. Det kommer från alla håll då tajtar det ihop. Ja. Ja, det kan ta ett år att komma till rätta med de här skjutningarna, till och med 2 år. Mm. Ja, det är ju Karin Djurblad så... Ja. Jag vet inte. Ja. Det enda, man kan, det enda bra man kan säga om Karin Djurblad är att så fort hon dyker upp så vet man att nu är det skit. Mm, det kan man säga. Ja. Jag har svårt att se att hon skulle hamna på rätt sida av staketet faktiskt. Vi får läsa. Ja, det känns lite sådär. Mm-hmm. Faktiskt speciellt. Hon känns Stockholmsbyråkratisk. Det är så in i helvete alltså. Artigt. Mm. Ja, räntehöjningarna är för jävliga alltså, säger man. Ja. Men det är inte de som ligger bakom inflationen. Ja, men alltså allting det här alltså, det är ju... Ja, det är lite roligt, du är nere på en Aftonbladet, va? Andreas 30 knäckt och boendekostnader. Ja, ja, han heter ju Strid i efternamn, skriver han. Ja. Ja. Ja, ja. Jenny Norberg fick en tråkig uppgift här och... Hon får inga andra uppgifter än tråkiga. Nej. Hon har tydligen gjort sig förtjänt av det. Ja, tydligen alltså. Och det verkar. Mm. Mm. Oh. Nej, jag vet inte heller om vi orkar med henne riktigt. Alltså. Det är ju som... Det finns ingen anledning. Jag vet inte, vad fan ska jag säga om det? Hon skriver som vanligt massa bortskämd skit. Som hon... Och svårt att tro att hon tror på det själv. Alltså. Nej, jag har ju haft... Men, en... du skriver ju en bra ingress. Ja. Ja, du skriver ju en bra ingress. Här. Man kan nästan skönja en kontextuell air av defaitism och uppgivenhet i hennes lilla Litania. Ja, kan Det är inte roligt nu för dem. Nej,
Det är det ju inte alltså. Och det blir aldrig roligare om vi ska gnissa allt i det. Vi behöver inte ens göra det längre. Nej, det är som inte mycket. Hur som helst är Sveriges roll i det här att... kanske måste vi lära av historien. Unga flickor brukade börja brodera på linnet i brudkistan i tidig ålder. Istället för att tillåtas få en utbildning och därmed senare kunna utöva någon form av självförsörjning och självförsvar. Men det hände ju då och då att det faktiskt inte gick vägen. I modern tid kom Sverige därför att satsa på utbildning och färdigheter som inte enbart syftar till hoppet om ett framtida äktenskap för alla medborgare. Hela konceptet försmådd ungmö känns ju rätt omodernt, för att inte tala om obegåvat och helt onödigt. Ändå är det det vi just nu igen. Ändå är det vi just nu igen. Ja. Vi blir liksom lite off där i hela Sverige. Ja, tänker jag. Jag tror det har sagts någonting om det, att Sverige kommer stå ensam med Svarte Petter på handen. Jag vet inte. Jag har sagt det så många gånger så det ekar mina egna öron. Ja, det ekar det med. Ja. Faktiskt. Swish-lista och porrpräst. Ja. Det är en intressant artikel överlag att de tar upp det här med skam nu. Ja, jag tror vi tar det alltså. Vi var ju liksom inne på det. Jag la med den ordningen därför alltså. Och då undrar man ju då nästan med vilket syfte som den här informationsmässiga värdeladdningen förmedlar. Vad vill man åstadkomma med det här, månntro? Så här börjar det. Skampålen avskaffades 1855 i Sverige, men redan dessförinnan hade den i stort sett tagits ur bruk. Eftersom den ansågs förlegad för oss moderna människor i denna medeltida bestraffningsmetod närmast, skamlig. Ja, fast tycker vi verkligen det? På ett sätt går det ju att förstå poängen med att låta felande människor sabotera offentligt. Hotet om vanära kan fungera som påtryckning för att bibehålla de normer och värderingar som ett samhälle anser vara riktiga. Skam kan bidra till en social kontroll som håller oacceptabelt beteende borta. Så är det ju. Det där kan man ju inte säga emot. Men det är inte utveckling. Nej. Det är alltså skambelägga folk i inget bra sätt. Nej, det är det inte. Nej, det är det inte. Däremot så är transparens vägen till ett fungerande samhälle. Alltså det... Om skampål, det är kanske det de ska komma fram till resonemangsmässigt. Man vet ju inte det. Om skampålen till exempel kunde få slut på de skjutningar som plågar Sverige, skulle vi då överväga ett återinförande, och i så fall till vilket pris? Flera tänkare har genom historien pekat på den offentliga förödmjukelsen som en fungerande metod för att styra mänskligt beteende i önskvärd riktning. Det var inga tänkare alltså. Den brittiske filosofen Jeremy Bentham ansåg att skammen har en viktig roll att spela inom straffrätt, och hans mer sentida franska kollega Michel Foucault menar att offentlig bestraffning kan vara ett verktyg för social kontroll och maktutövning utan att därför förespråka metoden. Den bärande tanken med skampålen är att transparens, det faktum att alla kan se, framkallar skamkänslor, vilket ska stävja regelbrott. Bentham hade utopiska idéer om en panoptikon, ett allseende öga, cirkelformade fängelser där fångarna stod under ständig övervakning från ett torn i cirkelns mitt. Drygt 100 år senare presenterade George Orwell något liknande, fast på makronivå och inte som utopi utan dystopi i hans roman 84 där. Förvånansvärt att hon inte tar upp Sagan om ringen. Det är ju torn och Är hela samhället ett fängelse övervakat av partiets obligatoriska teleskärmar? Sociala medier har tränat oss i transparens. Sociala medier har tränat oss i transparens. Även om många begränsar sig till att lägga upp semesterbilder på Instagram och Facebook, så finns det också de som hudlöst blottlägger mer av sitt privatliv, att man är punk, dödligt sjuk, deprimerad eller söljer en livskamrat. För att inte nämna de youtubers och influerare som har gjort karriär på att vända ut och in på sig själva fram till allmän beskådan. Verkligheten har nästan kommit i kapp Dave
Eggers bara 10 år gamla dystopi The Circle, där nätentusiasters drömmar om total öppenhet förvandlas till ett skräckscenario. Romanfigurerna direktsänder sina liv med uppkopplade kameror samtidigt som ett allsmäktigt techbolag driver på med orwellska slagord som secrets are lies och sharing is caring. Var och en får så att säga skapa sin egen skampåle. På sistone har vi sett flera exempel på moderna schavotter. Det är paradoxalt att den egna skammen för vissa idag är medialt content värt att visa upp. Alltså. Mm. Men för andra fortfarande är just så förnedrande som en gång den medeltida stupstocken. Mito-rörelsen och sajten Dumpens uthängningar av förmenta pedofiler har de senaste åren bidragit till en stundtals het debatt om digitala skampålar. Men de är inte på långa vägar de enda exemplen på moderna schavotter. Vissa uppbackade av myndigheter eller medier, några exempel. En så kallad swishlista med namn på misstänkta knarkköpare i Sundsvall sprids på internet efter att polisen släppt förundersökningen av narkotikamål. En video på en kvinna som beter sig otrevligt mot ett par tonårskillar när hon var ute med hunden, va? Var det inte det? Mm. Ja. Så som jobbades på UD eller regeringskansliet. Ja. Blickar man utomlands finns ett intressant exempel från Ungern där skattemyndigheten offentliggjort listor på personer som inte betalar sin skatt. Nyligen slog Europadomstolen fast att listan var olaglig. I Tyskland har den katolska kyrkan drabbats av en skandal efter avslöjandet om en lista över de anställda i Kölns ärkestift som porrsurfat på jobbdatorer. Kvällstidningen Bild Zeitung publicerade raskt namn och bild på porrprästen, men efter domstolsbeslut avpublicerat artikeln. Rätt åt dem, dessa knarkare och tafsare, tänker kanske en och annan. Rätt åt dem, ja... Tafsare, mobbar, sexualförbrytare, skattefifflare, porrsurfare, tänker kanske någon... Men det är inte snarare så att i åtminstone vissa av ovanstående fall framstår själva uthängningen som en värre förbrytelse än det som de uthängda anklagas för. Och hur går det med rättssäkerheten när en lynchjustis som hellre fäller än friar tar över rättsskipningen? Den som försvarar bruket av moderna skampålar bör nog själv vara så fri från synder och hemligheter att hen kan tänka sig att direktsända sitt kliniskt oklandiga liv på det sätt som romanfigurerna gör i The Circle. Ja, lite grann är det ju så. Lite ömsom vin och ömsom vatten. Ja, kan man säga. Ja. Mm. Mm. Ja, men, alltså, det är ju inte ens öppet för diskussion att det finns ingenting som motverka dåligt beteende så effektivt som transparens. Och sen när det kommer det här med skam då, men de här människorna som skäms, vad skäms du för? Och ska man skämmas för en ena? Vissa saker ska man skämmas för, det är inte det, va, men nej. Ja. Ja, det finns, som jag sa, ömsom vin, ömsom vatten, den här artikeln. Ja. Mm. Och som sagt, för transparens i boten mot dåligt beteende, det går aldrig att komma ifrån. Mm. Det här med att skämma folk och hänga ut dem och sådär. Ja. Mm, bra väg framåt. Ibland kan det ju vara det faktiskt. Mm. Ja, men, vad ska man säga? Vi hänger väl ut folk. Vi hänger ut Biden, vi hänger ut journalister. Så, de hänger ut sig själva. Vi kommenterar egentligen bara. Ja. Så jag vet inte. Och med det här med Dumpen till exempel. Mm. Jag tycker det är helt lysande. Ja, men det är en annan grej alltså. Mm, jo, så sett. Men de här människorna då som de får tag på som söker alltså barn för diverse äckliga beteenden. Jo, men då skapar man... De ska man, så att säga, fan skämmas. Då ger man åklagarna en skälig misstanke. Mm. Sådär. Och ja. Ja. Ja, men det finns mycket att fundera på i de här frågorna. Det gör det. Ja, det gör det. Faktiskt. Och den här långa med kungen där av en Jyrki Anders Smedje där, den är faktiskt riktigt bra alltså.
Ja, den är längre ner där på tecknad bild. Ja, just det. Ja, den, amen, den är riktigt bra. Alltså. Amen. Den tycker jag vi ska... Ja. Lånet där. Räntebetalningen från... Jag höll på att säga borgarbrackan, men det är ju det det är, så vad fan liksom. Ja, det är ju helt fantastiskt alltså. Han var alltså republikan och... Katolik. Ja, och katolik. Han hade inga som helst problem att bli kung och protestant i Sverige när pengarna lockade liksom. Ja, men, alltså... han sägs till och med ha sagt så här. Och det är alltså Bernadotte och han som blev kung. Han säger så här, har sagt så här. Republikan både av princip och övertygelse vill jag till min dödsstund bekämpa alla royalister. Ha! Det höll till kulorna kom in i bilden och lite bling-bling. Och... Ja. Ja, han verkar ju ha varit... Vilket jävla luder alltså. Ja, men så. Jag tänkte så här, han verkar ju ha varit en riktig karaktärsföredöme. Men... Ja. Ja. Sen är det en annan rolig, den här räntan då från... första linje. Den ska alltså utges då så länge Bernadottes ättlingar sitter på tronen. Nu är ju frågan efter Vigurra. Hur jävla många blodsättlingar har vi kvar på den tronen? Jaha. Det finns ju ett väldigt lätt sätt att ta reda på. Vi har tekniken för att ta reda på. Mm. Men så får man inte göra. Nej, man får väl inte det. Public shaming då kanske. Det. Kanske det kanske är. Ja, jag vet inte. Ja. Jag vet inte liksom. Har vi någonting att... Ja, nu är vi nere vid Lindsey Graham där som vi tog upp i början. Ja, det är svårt. I officially declared an invasion at our border because of Bidens policies. Det är alltså Greg Abbott då. Ja, visst. Så det är ju liksom... Han hade ganska dyra skruvar i Göteborg. Ja. Det var ett sjukhusbygg. Men alltså... Ja. Det är inte bara Karolinska. Nej, men mycket av det här är ju liksom bara så att säga, konsekvenser av det här som är i botten. Det är vi ser ju liksom bara hur det har fallit ut, precis som det måste falla ut. Mm. Och för att motverka det här då, om man säger att den djupa staten håller sig med en planering. Mm. Att de inte kommer på från ena dagen till den andra att nu ska vi invadera Irak och... Liksom, de här operationerna tar ju lite mer tid att förbereda på det viset, så det finns ju liksom en planläggning för det där. Jo, då är det. Och då måste man, ska man bekämpa det här, då ska man kanske helst utgå ifrån den planläggningen och liksom vidta mått och steg för att se till att det blir på det sätt som gynnar det man själv vill uppnå då i den här motverkan. Mm. Alltså det här är ju inte så där jävla komplicerat på det viset alltså. Nej, det är det egentligen inte. Men samtidigt så blir jag är nere på den här Lindsey Graham-läget. Nu jag ser dialogen du har haft där om. Mm. Det är inte så jävla komplicerat. Men samtidigt när du inte ens förstår riktigt vad Lindsey Grahams roll är det här så. Ja, men då blir det ju komplicerat. Ja, det blir liksom... Det blir lite tokigt. Det blir skit. Ja, det blir skit. Ja, det blir skit och tokigt. Alltså. Sådär alltså. Mm. Och alla som vill att någon ska nypa åt Hillary Clinton, de ska väl be en stilla bön för att Lindsey Graham gör det han ska, så att säga, enligt plan. Mm-hmm. Ja, så kan man absolut säga. Och på tal om hon var ju för jävla rolig. Hon satt ju här igår eller i förrgår. Och gillar om att Donald Trump, han projicerar bara. Det säger hon. Just nu säger hon det. Jag undrar om hon såg det. Undrar om det var på eget initiativ. Hon tyckte att det var vad hon skulle kläcka ur sen. Ja, jag är projiceringsmonster. Alltså sådär så att det... projiceringsmonster. Ja. Ja.
Ja, och Jenny Norberg i farten i det här projiceringsmonstret i alla fall sådär, så att mutskandalen kan bli en öppning i NATO-processen alltså. Ja, just, ja det var hon, den stackaren, som fick skriva det alltså. Ja, det var det jag var inne på förut. Ja, det är klart det var hon. Ja, hon, vad hon har gjort det, jag inte ens sett. Hon har ju bott, ja men hon har väl pundat i New York i 1000 år sedan. Det är väl hon har gjort i stort sett alltså. Ja. Något är det i alla fall. Hon verkar inte ha allt för fria tyglar. Och han, den här Menendez då, har ju blockerat F-16-affären med Turkiet. Ja, just det. Det var något med F-16. Ja, just det. Han blockerar den tills de godkänner Sverige. Mm. För Turkiet vill ju verkligen ha F-16. Jo, det är sant. De vill det. Det säger de. Ja. Ja. De måste nämligen ha något att skjuta på prick med sina S-400. Ja. Ja, jag vet inte. Ja, det kanske de måste ha. You never know. You never know, ja. Precis. Ja. Bevisvärderingsförmåga. Ja, men det var ju sådär lagom. Ja. Men KFV var ju där, jag la upp den här artikeln så från 100 år sedan tillbaka. Då var det 20 då? När var det KFV? Nej, det var ju tidigare. Ja, det var ju tidigare. Det var ju medan han var president. Ja, det var 17 kanske det var, tror jag. Något sånt där. Det var hyfsat tidigt ändå. Ja. Det var det. Jag kan hyfsat säkert få. Ja, det är hyfsat fort. Om man söker på din blogg, för där står det många bra saker. Ja. Ja, det. Faktiskt. Ja. Ja, men det knyter ju bara ihop till det här med att vi i gryningen när ljuset kommer. Ja, ljuset av verkligheten, så ja, då är det vunnet, och det är vunnet redan nu, så det inte det, men det handlar alltså om folkbildningen här. För det är ingen idé att lämna över massa bevis om inte människorna förstår bevisen. Nej, så enkelt är det. Helt är det meningslöst alltså. Ja. Helt, ja. Och dessutom, vart ska det leda? Ska du bara besegra djupa staten och sen då? Ja, det är ju det. Ja, det är ju det. Faktiskt. Mm. Det är det. Det är ju det. Jag menar, att tro att människor inte behöver ändra sig. Jag menar då... Nej, människan är det enda som kan ändra oss här. Och igen, jag menar, det är inte så där skitsvårt att förstå. Alltså hela samhället är en tankeskapelse. Oh. Det är vad det är. Om tillräckligt många människor ändrar sina tankar så kommer vi ändra samhället. Det är ju det liksom. Ja, det är ju så. Människans... Vad ska vi säga? Det finns människoskapade verkligheter och de utgår från tankarna. Mm. Och människorna som skapar de här verkligheterna ändrar sina tankar, så kommer de också skapa omskapa verkligheten de upplever. Så är det är ju så bara. Ja. Och man kan ju ta det här med ord till exempel. Ta ett ord som egoist. Alla kan det ordet. Alla kan ordet egoist. Mm. Och ingen kan. Nästan ingen kan motsatsordet. De kan ju förklara vad motsatsen är, men de kan inte det enskilda ordet för det, som alltid, alltså är altruist då. Okej. Om du då har en befolkning på en given yta, alla kan ordet egoist, ingen kan ordet altruism, även om de förstår vad motsatsen till egoism är då. Egoism. Ja. Vilket samhälle är de dömda att utveckla över tid? Ja, jag undrar vilka det kan vara, hör du. Ja. Ja, men om egoism är den dominerande tanken, så kommer det att påverka samhällsutvecklingen? Ja, eller inte? Kanske lite. Det här är fan inte skitsvårt. Nej, faktiskt. Ja. Faktiskt. Men det är klart. Jag vet inte. Ja. Har man bra bevisvärderingsförmåga och ödmjuk sig in i helvete, så behöver man inte ändra på sig. Mm. Det är bara att dundra på som... Jag vet inte vad. Ja. Som en elefant i en porslinsaffär. Ja. Jo, men det var väl, var det inte fotbollsförbundet han blev för Reinfeldt här nu? Jag tror det, va? Ja, det är möjligt. Ja, kanske var så, jag vet inte heller. Så där, så.
Ja, för det var ju någon Stockholmsklubb som man inte ville ha han, det kommer jag ihåg. Ja, det var Djurgården där. Jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Alltså. Jag vet inte ens hur många fotbollslag det finns där uppe i Stockholm. Nej. Det finns väl många som helst. Jag vet inte hur många det finns i Göteborg heller, så det är jämna hus. Ja. Ja, men vi får väl säga att den här veckan är igång. Det kan vi göra. Ja, och det är... Nu är det oktober snart alltså. Ja, nästa oktober. Nästa måndag så är det oktober. Ja. Jag tror rätt mycket på Red Storm Rising, ja. Och därför det är det. Ja. Vi får prata senare ikväll, får du uppdatera mig om den. Jag har inte... Eller så får jag läsa Vika-artikeln om den. Ja. Jag tror att Ronald Reagan hade idéer alltså. Det tror jag med. Annars hade de inte försökt ett attentat mot han. Och jag tror dessutom, som du verkar vara inne på också, att efter det attentatet så hade Reagan liknande idéer, men han förstod nog att han kanske behövde ett annat förhållningssätt. Något annorlunda tillvägagångssätt för att, och förmodligen att han inte själv skulle få uppleva. Han gick nog ut hårt och tänkte att han skulle få uppleva. Det är väl inte orimlig tanke. Ja, just. Men efter han skjut han där så kom han nog på att vi får nog ta det här i delar. Och sen blir det lite Reykjavik och så blir det Perestrojka och sen har vi 91 och sen. Ja. Och så... Men det här, alltså det händer mycket där. Ja, det gör det. Gör det. Mm. Där någonstans är det verkligen en brytning alltså. Det är stora händelseförlopp som har vävt samman helt enkelt till den här fantastiska tiden vi får vara med om att uppleva nu. Och som sagt, ni ska ha det största tack. Absolut. Och med det så tackar väl vi för dagens begivenheter och så är vi tillbaka på onsdag senast. Så får ni ha en fantastiskt trevlig måndagkväll. Så länge så hörs vi senast onsdag. Hej.